Ja, hej igen. Yes, en lördagskväll med lite pejskos och en liten videosnutt från mig igen. Vi vet ju att islam är egentligen en ny form för svartedauden. Och här är i Norge idag politiker som inbillar sig att det går an att ha dialog med detta ideologiska systemet. De tar så kolossalt fel att det är gru. Det har visat sig gång på gång upp genom de sista 1400 åren att föra dialog med islam är nyttlöst. Islam har aldrig låtit sig reformera. Kom och säga att det var gal i gammal tid i kristendomen då. Det håller inte. Kristendomen har varit reformerat så många gånger att det säger sig själv, det är latterligt. Och sammanlignet med islam och kristendomen, det är bara helt kört. Det går inte an. Det är bara tull. För det går inte an att ha en dialog med någon som har i läroböckerna sin om drap och hat och fanteri. Det är så galet. Och se på det norska media idag som bringer det ena efter det andra med sån skev vinkling att det är gru. För lite sedan så var det intervjuat en familj i Gaza som hade fått uheldigvis sitt barn drept. Och det var påstått då att det var Israel som hade drept. Det var faktiskt inte det. Det visste sig i efterkant att det var en rakett från Hamas som hade gått fel och gått in i ett hus och drept den lilla sönen till den familjen. Så, och det blev aldrig dementerat av TV2 eller NRK. Men nej då, det här var det den stygge övergriparen Israel som stod bak. Vet du, det är så skammeligt att jag sagt det för jag följer mig så skamfull av att vara norsk med såna tillstånd som vi har här i Norge idag. Det är helt horribelt. Alltså, islam har sina tillhängare. I huvudsak så är de tillhängarna muslimer. Det är muslimer. Och i tillägg till det så har vi den vänstre socialistradisen här i landet. I Arbeiderpartiet, SV och SOS-rasism, kall du hva du vill. De stöttar upp om islam och vill gärna ha detta infört i Norge. Visst inte folk nu tar och så får en förståelse på vad som egentligen sker, så syns det verkligen synd på mina efterkommare och dina efterkommare också. För är det något som är illa så är det islam. Det är faktiskt mycket värre än nazismen var under krigen. Och nazismen och Hitler lovprist ju alla och Muhammed som den bästa profeten som fanns. Så det är ju inte rart att det är Mein Kampf är den bästa säljboken utom Koran i Turkiet bland annat. Och också andra muslimska land. Nej, det jag vill föreslå det är att vi stänger gränserna för alla som har muslimsk bakgrund. Och de där dumma konvertitterna som inte fattar vad de har gitt sin på, de kunde bli sänt ner på gärna på statens bekostning till Saudi-Arabia för att bo där och leva under förhållet. Varsågod, vi kommer inte till att samla dere. Väl, det är bara någon betraktning från mig igen detta här, men jag må få lov til å minne på at det er 15. desember så har vi en kjempemønstring i Oslo, og det skal ikke uttale meg helt om hvordan det blir, men det blir veldig mange som har innlegg i den demoen vi skal ha. Enten så blir det gatemarsj, eller så får vi et annet system, men det skal vi komme tilbake igjen til. Men er dere smart nå, så stille dere opp i Oslo den 15.
december. Det är ju lika in i jul då, som vi ska fejra med brask och brand. Och det ska vi fortsätta med i många, många, många hundra år till, folkens. Men vi är nödda att stoppa islam. För med islam så blir det ingen julefeiring. Det blir inte pubber som du kan gå på. Det blir inte konserter eller någonting. Du kan se på se på enkelte artister som har konvertert. De har slutat gitt ut musik. Cat Stevens, vad är det han har gitt ut sedan han blev muslim? Inte dritt! Nej, musik är det slut på med islam. Okej, okay. Det var nog från mig. Hej, hej!